Tjena! Välkommen tillbaka till våran kanal. Jag vet att vi inte har gjort ett videoklipp på länge, men det är för att nu har vi fått våran GoPro. Ja, och jag tänker börja skjuta han i röven. Och i pungen faktiskt. Ja, i pungen. Och sen ska vi slå honom med den här. Och kasta den här i röven. Och den är stenhård. Okej, vi kan till och med visa. Oj, bara. Han börjar. Okej. Oh my god. Okej, jag börjar. Okej, han ställer sig redo. Fy fan! Vad ont det gör! Jag tror jag märker i natten. Nu är han slut. Fy fan! Inte så, ja. Hej då.